ska Jakob köra lite golv här. Det är liksom en riktig golv. Men jag vet att jag puttar för golvet här. Jag tar det i för mycket. Men putta nu då. Mm. Vad du sa? Hamnar den i hålet? Jag kom nära i alla fall. Ta mitt om till putta. Bra Jakob. Jag filmar. Fan vad du ger mig så jag blev tjej. Du är en tjej. Nej. Ja, det var nu. Här. Nu är det du. Vänta. Vadå? Nu kommer jag komma sista. Ska vi se när Viktor puttar? Den som har gjort min slag. Par. Par. Jag har gjort under par. Under par. Nu är det Jakob här. Jag vill inte få ligga den. Ska se när han viftar lite med sin dosa. Men nu, oj, jag har bara 5 sekunder kvar. Nej, just det. Det är första banan. Just det.